Välkomna till dagens presskonferens efter AFC Eskilstuna och Örebro SK. Vi börjar med dig, varsågod Axel. Ja, tack. Först och främst, vi kom till den här matchen med en svag prestation och en tuff match senast mot Djurgården. Jag tycker att prestationen idag är klart bättre. Samtidigt så är jag besviken på att vi inte är tillräckligt bra så att vi lyckas vinna den här matchen. Vi har ledningen ganska sent i matchen. Vi har också en hel del målchanser att kunna göra 2-0. Men tyvärr så misslyckas vi stänga den och AFC är skickliga och gör mål på den chansen som de skapar. Så det känns jättetråkigt. Det hade varit skönt att kunna ta med sig 3 poäng hem till Örebro, men nu blir det bara en. Några positiva saker tycker jag att Carlos gör mål. Gör en bra match. Positivt också inhopparna som jag tycker kommer in och påverkar matchbilden på ett bra sätt. Omo och Bertilsson. Och också väldigt, väldigt positivt det fantastiska stödet som vi hade av de supporterna som var här. Extra besviken att de inte kunde få med och dela första segern för året. Men den får komma mot AIK hemma om en vecka istället. Så jag är besviken på att vi inte lyckas vinna. Tack. Tack, Malse. Ja, jag tycker första halvleken kanske skapar vi lite bättre läge än 3 bra chanser. Jag har lite otur där att vi är tvungna att byta ut båda två mittbackar ganska tidigt i matchen. Sen andra halvlek är Örebro vassare i början, skapar också 2-3 bra chanser där jag kunde tagit ledningen, men lyckas inte. Sen tar de ledningen och vi tyvärr tvingas ju byta en spelare till på grund av skada, Denny, och det blev lite liten uppförsbacke där igen, men vi hämtar upp oss, visar igen bra karaktär, moral, lyckas kvittera matchen och tycker ska väl så som andra ligger och kanske var ändå glada med en poäng. Tycker att vi kunde gjort bättre i första halvlek, men andra halvleken var vi något underlägsna. Tack, några frågor?